Det forskningsfält som jag jobbar med nu, både som postdoc och som jag även jobbade med som doktorand, som handlar om tvärsektoriell styrning i offentlig sektor, framförallt kommunerna. Och jag har pratat om de strateger som jobbat med olika tvärsektoriella perspektiv helt enkelt, som mångfald och jämställdhet och folkhälsa och hållbarhet och ja, alla sådana här frågor som man säger är komplexa och ska gå på tvärs och integreras i ärna lämna mellan stolarna och som man ska få in dem, mainstreama in dem i kärnverksamheterna helt enkelt. Och så har jag pratat om olika komplexiteter som kan uppstå när man försöker integrera väldigt många olika perspektiv samtidigt i de offentliga verksamheterna. Så skillnaden mellan de som har arbetat tvärsektoriellt och strategiskt och tidigare tjänstepersoner är att de frågorna som de tvärsektoriella strategerna har på sitt bord, det är frågor som ligger väldigt nära politiken. Alltså det är en balansgång det där, vad som är politik, vad som är moral, vad som är juridik och expertis. Den balansgången gäller alla, men den är extra knepig när det gäller de här frågorna, vill jag hävda. Och det är det som är skillnaden. Att om du har ett formellt uppdrag att driva en fråga som du själv kanske ser mer som byråkratisk, och du kanske också ser den som en slags etisk fråga som du har ansvar för att bevaka. Men om den då från något annat håll hävdas vara mer politisk och att man från det politiska styrets sida får andra signaler, vad gör du då? Det är det som är, att den risken att det blir en konfliktlinje där är starkare med de här perspektiven, vill jag hävda. Det du kan göra är ju att lyfta upp att det här är svårt. Och vi ska inte tro att det finns en lösning och att det är för att vi inte har förstått. Det tror jag är en viktig faktor, för att det här är någonting som, alltså jag tror att den psykologiska faktorn är ganska viktig här, att hela tiden känna att vi gör för lite och vi kommer inte att nå det här och det är svårt och ja, då blir man trött och det är bättre att lyfta fram det då, att ja, det här kommer vi inte att lyckas med. Men vad finns det för sätt att hantera det faktum att vi inte kommer att lyckas få med alltihop? Alla dessa 18, 20, 52 tvärsektoriella perspektiv. Det kommer vi inte att lyckas med. Men hur kan vi hantera det och hur kan vi hantera det faktum att vi måste göra avvägningar på olika sätt? Det tror jag är någonting du kan göra imorgon. Även om man tycker att någon aktör inte förstår varför en viss fråga ska finnas med, så betyder inte det att den personen är dum i huvudet. Utan det betyder kanske också att den personen sitter i en annan förvaltningsdiskurs, så att säga. Har andra värden som den behöver ha med sig. Så att jag tror mycket också på det här med att man hittar sätt att hitta de gemensamma punkterna så långt det går. Det kan du göra. Främja kommunikationen kring det. Det är också fullt möjligt.